اعطيني خبر على كيت. Så jag måste dit och kratta till och göra lite fint att husvagnen stod för. Han vet ju upp en mycket eftersom man var tvungen att dra husvagnen. Men det går ju fortfarande upp ett tränande där ute. Jag har ju fortfarande bilfel. Det blir skiftet när Linda har varit på möte på Oskar på möte klockan 11 och 12. Mellan 11 och 12. Så om vi säger typ en tid där. Det kan två. Ja, det är precis. Så det är
ju ett fint triangel med dem, men den tar ju någon annan. Hemtalsvägen. Ja, det blir det. Stängs de inte automatiskt? Nej, de stängs automatiskt. Och det är det inte jag vill, att de ska stängas automatiskt. Mm. Ja, de slår igen den så hårt när jag vill ha koll. Ja, men det är lite synd. Egentligen skulle vi göra lika. Ja, kan du göra. Det är gång. Ja, det är hårt. Ja, det gör jag.